idé att jag måste ju då filma andra hållet också. Är ficklampan på nu? Nej. Lysa med din ficklampa då. Är du snäll? Är du snäll, Fredrik? Inattar du det? Så vi börjar härifrån, så går vi lite snabbt så här då. Jag tror jag väntar på kameran istället, så klipper jag bort det där. Så går vi hitåt då. Gick åt fel håll. Följer du med då? Nej, men nu ser jag ingen. Du måste gå med lite. Då kan du snälla på den väggen. Ja, nu är vi roliga. Vad står det här då? Hebs. Nej, men webs. Det är så svårt att se för frosten. Lite roligare än den här delen var rätt schysst när man kollar i kameran. Ja, här är Puke igen då. Såklart. Aha, och han är med Walkman. Det är ju de som har varit i våran tunnel. På ena sidan i alla fall. Men jag tror inte att det är de som har gjort den där jävla snygga råttan. Det tror jag inte. Men är inte en enda Aki. Det finns ju en tunnel längre bort som man följer vägen, du vet. Vi skulle kunna gå ner i tågtunneln också, men det vågar vi nog inte. Kan du lysa då? Fan. Visa våran show sen, vet du. Jag tycker det är kul att titta på sånt här. Jag vet faktiskt inte vilken Walkman är. Men på något sätt så stör jag mig på den. Så det är antagligen någon jag inte har gillat. Eller kanske tvärtom.